till start. Där släpper startbilen fältet. Långt ut kommer nummer 7, Viss Santos, med bra fart under hovarna. Invändigt 6, Unexpected. Mellan nästa 4, Ali Hyls Soriano. Det är 6, Unexpected, som tar hand om ledningen för 7, Viss Santos. Tredje invändigt för nummer 1, Turborg. Galopp är för 4, Ali Hyls Soriano. Fjärde invändigt för nummer 2, Sharp Frontline. Framåt via tredje spår nummer 3, Panther Face. Avlöser då nummer 10, MTK Dröd, som då får positionen som andra häst i andra spår. Tredje utvändigt för 5, G-Pack Am. Vi öppnar första 500 meterna på 1.14,6. På väg framåt via tredje spår då nummer 9, Kangsume och Rickard Svanstedt. Strax 1500 meter kvar till mål med 6, Unexpected, Håkan K. Persson i ledningen. Snett på utsidan, den är 3, Panther Face. Rygg på ledaren 7, Viss Santos. Fortsatt framåt via tredje spår 9, Kang Sumer. Tredje utvändigt för 10, MTK Dröd. Fjärde utvändigt nu för nummer 5, G-Pack Am. Femte utvändigt för 12, Doggy Sting. Fjärde utvändigt 1, Sharp 2, Sharp Frontline. Galopp igen för 4, Alil Soriano. Fältet avslutas av 11, Gert Oleg. Första 5 gick på 1.14,6. Första varvet gick på 1.16,9. Diskvalificerad nummer 4, Ali Hills Soriano, Conny Gustafsson. 900 meter kvar till mål för nummer 6, Unexpected, Håkan K. Persson. Får nu lite tryck av utvändig nummer 9, Kang Sukmer. Andra utvändigt för 3, Panther Face. Vi har rygg på ledaren nummer 7, Viss Santos. Väg framåt via tredje spår nummer 10, MTK Dröd, 5, D-Pack M, 12, Dogge Sting. 1500 meter, 1.16,6. 6, Unexpected, försöker ta emot nummer 9, Kang Surmer. Via tredje spår nummer 10, MTK Dröd. Det bakom 5, D-Pack M, mellan hästar nummer 1, Turboy. Längst bak 12, Dogge Sting. 400 meter kvar till mål för 6, Unexpected. Litet grepp i andra spår ser ut som för 9, Kang Sumer. I tredje spår försöker nummer 10, MTK Dröd. Där bakom 5, D-Pack M, 12, Dogge Sting. Mellan hästar nummer 3, Panther Face. Vi är reglerande, där finns nummer 7, Viss Santos. 9, Kang Sumer. 6, Unexpected. 3, Panther Face. Längst ut 5, D-Pack M. Längre ut i banan kommer 12, Dogge Sting, 9, Kang Sumer, 3, Panther Face, 9, Kang Sumer, 3, 9, Kang Sumer. Resultat, V44. Här vann 9, Kang Sumer, Rickard Svanstedt för 3, Panther Face, 5, D-Pack Am, Johan Untersteiner, 9, 3, 5.
Nio Kang som är uppfödd av Brettefors Stuteri AB i Grästorp. Det är Tony och Helens HB med flera som äger Rickard Svanstedt Axvalla tränar och kör denna fyraåriga Ready Cash dotter. Hallå fyra, minst med Rickard Svanstedt. Grattis Rickard. Tack så mycket. Kan du mer? Kanske var bättre att befinna sig där nu? Jag tror de har bättre väder i alla fall. Nej, det är inte så farligt här heller. Ja, en fin seger. Berätta lite om loppet. Ja, jag ville fram ganska tidigt. Hon är väldigt duktig för klassen och har inte så ont av tuffa lopp. Och, ja, det har varit helt perfekt. Ja, hon avgjorde rätt så enkelt till slut va? Ja, det var nog enklare än vad det såg ut va? Hon blir fortfarande lite tveksam när hon får näsan först. Mycket kraft är kvar, men hon har lite svårt att gå förbi dem. Men ja, hon gick ju förbi så mycket som det krävdes. Är det en häst du kan tänka dig snart testa på V25? Ja, vi kikar väl lite. Det börjar väl bli dags nu. Hon har blivit lite mer stabil och det går att köra en ryggar också på bra sätt. Så ja, det börjar närma sig. Du kan inte säga här. Tack så mycket.